alltså på affär. Det måste vara Salinaffären, tror jag. Det kan man väl, de har ju haft jävla mycket affärer där. Mm. Betala kontant, då, tror jag. Ja. Kent Pettersson hävdar den här linjen, ökad solidaritet. Och Feldt han hävdar den här, ökad soliditet. Det är liksom bokstäver, ja. Ja. Så du vill reducera alltihop till en semantisk fråga, helt enkelt? Ja, det, ja, det kan man väl säga, för att den ene bad den andra hålla käften, så enkelt var det. Mm. Det är väl semantiskt du förslår. Ja, det är alltså handelsordförande Kent Pettersson, mannen som kan få betong att framstå som ett färgglatt och flexibelt material. Han har sagt att han inte vill ha strid på kongressen, och som kompensation gör han nu istället sitt bästa för att dra igång ett jättebråk innan de börjar. Och Kjell-Olof Feldt, han ska hålla käft med vad han tycker eftersom han är chef i Riksbanken, eller avgå. Är han bara tyst får han tydligen fortsätta att tycka som han gör och sitta kvar. Alltihop tyder på att Kent Pettersson, trots att det låter omöjligt, faktiskt talar fortare än han tänker. Vi ska ta och titta på ställningen, och den är den att Jan och Ronny har en betongsäker fyra, medan Staffan och Stefan löper stor risk här att bli åthutade med en tvåa. Nu ska vi ta och presentera lagen för varsin bild. I slutet av programmet så framkallar vi bilden igen, och då ska ni helst ha försett den med en skojig bildtext eller pratbubbla. Stefan och Staffan, ni ska fundera över den här. Har vi dem? Jan och Ronny, här kommer er bild. Det är ju inte alltid som rubrikerna hjälper läsaren att förstå vad artikeln handlar om. I de här som vi har valt är den hjälpen ungefär lika stor som den man när man ger en vit käpp i julklapp till en som en döv. Stefan och Staffan, vad kan det här handla om? Chips tar bort tv-våld. Det är väl datachips som ska filtrera bort olämpliga våldscener. Varför vet jag inte, de är ju kul. Eller också är det potatischips som gör skådespelare så tjocka att de inte kan puckla på varandra längre. Ja, det kan vara en kombination. Alltså. Hemma hos oss är det precis tvärtom, att chips skapar tv-våld, för ungarna slåss hela tiden med fram. Så det där tycker jag verkar bra. I Amerika, där har man i veckan nu lagstiftat om att alla nya tv-apparater ska innehålla ett datachip som gör det möjligt att stänga ut ett tv-program med sex, våld och grovt språk. Så fort någon svär eller slåss så slocknar tvn. Och slår det här väl ut så tänker man i framtiden även mörklägga vissa delar av New York. TV3s Robert Aschberg har protesterat kraftigt. Han sa att det är bara en samling, yep. Vilket också Jan Stenbeck instämde i. Vissa program, bland annat sport, ligger utanför chipsets räckvidd. Så de otäckaste reportagen, och här kommer ju lösningen, Staffan. För de otäcka reportagen från Bosnien, de kommer man i framtiden att sälja in som Olympiaden i Sarajevo del 2. Mottot är tydligen detsamma. Det viktigaste är inte att vinna utan att deltaga. Ronny och Jan, vad kan ligga bakom den här lilla rubriken? Det var ett laddat besök. Det är Pharmacias nya kampanj. De går ut med en sån reklamkampanj nu som när du får laddat besök, ge Valium. Sanningen bakom den här rubriken är den att här har vi egentligen den sanna förklaringen till varför Örebro Energi chockhöjde sina taxor i vintras. Det var alltså vd:n Lennart Svensson som var på porrklubb i Thailand och lät företaget betala. Och på notan kallar han det för affärsdiskussion. Och det kan man ju tänka sig hur det lät. Hur mycket? 2500. Det var billigt. Jag tar två. Han såg tydligen en kontaktannons i en tidning och tyckte att det verkar ligga tillräckligt nära den ordinarie verksamheten. Advokat Rolf Åbjörnsson som granskat representationen, han säger i sin kommentar att jag har inte hittat något rörelsefrämmande. Nej, den rörelsen är väl inte främmande för någon av oss. Så tack för alltihop så får Lennart Svensson då sparken och 7,5 miljoner. Så det går tydligen att utveckla fallskärmar fast att man redan har buklandat, om man säger så. Där kan man inte tala om för tidig utlösning i det sammanhanget. Stefan och Staffan, vad handlar detta om? Säg det med en flodhäst. Ja, det måste vara Interfloras nya Afrikaslogan. Det är så torrt där nere så växer inga blommor, det är bara flodhästarna kvar. Håll fram en flodhäst nu, ska jag gratulera. Om det inte är tvärtom så flodhästen håller fram dig. Är det inte så mycket Afrika, det är Staffans gamla jaktmarker. Mina gamla jaktmarker, alltså Ostasien. Ja. Då är det något sånt här, vad det heter, upppiggande, va? Ja, nej, det är familjeprogram. Ja.
Ja. Det finns pigga familjer. Nej, det är så här att eftersom Kina lyckades så bra med sin djurdiplomati att skicka jättepandor till olika länder, så försökte Thailand, som verkar vara ett populärt land den här veckan, de försökte i alla fall förbättra förhållandet till grannlandet Laos genom att skicka dit 2 flodhästar och 8 rådjur. Ja, Thailand är ju känt för att kunna tillfredsställa de mest skiftande sexuella smakriktningar. Ronny och Jan, vad är det här för en nyhet, tror ni? Bommen blev en rejäl fullträff. Ja, det här är mina hemtrakter. Så det. Mm. Alltså, i Boden är en sån här stad som de flesta hus är sån här Per Albin kåkar. Men så bygger man höghus. Och så ska man spränga ner dem här. Och du vet, första våningen... Per Albin stod i vägen, eller vadå? Nej, första våningen så kallas förvåningen, kallar man. Det är de här husen som... Och nu kommer folk dit för att titta på dem. Men de ska hyra ut dem. Rum för rasande ska de ha där. Men alltså, man har 2 sneda hus där som... Jag tror det är det. Det blir en succé. Ja, det är precis vad det är. När man skulle spränga de här... När man skulle spränga de här 2 åttavåningshusen i Boden, så gick det som bekant på det här viset. Där är någon som skriver in sig. Ja. Nu visade det sig då, precis som Ronny sa, att de här snedställda husen har lockat till sig massor av turister. Man jämför dem med det lutande tornet i Pisa, där ju bland annat herrtoaletten är en intressant upplevelse. Länsarbetsdirektören Björn Pettersson, han faxade genast och sa att det här kommer ge massor av jobb. Ett uttalande som gjorde att Göran Persson genast tog ifrån Anders Sundström hans tändstickor. Vi ska ta och titta på ställningen, och det visar sig att Jans och Ronnys 6 smäller betydligt högre än Stefans och Staffans 4. I veckans arkivrunda ska vi visa en liten film som inte är alldeles ny, vilket framstår som självklart för alla de som har vaknat och hörde början av den här meningen. För enkelhetens skull ställer jag samma fråga till båda lagen, och frågan är så enkel som: vad händer sen? Det är Clinton, han har på sig en mössa som han har knyckt i soldaternas snabbköp. PX betyder snabbköp där. Och, han är sån alltså. Ja, för tusen. Och det är butiksföreståndaren kommer och knycker tillbaka mössan. Nej, jag tror att han får syn på Hillary och kastar sig i skydd. Jag tror han tar ner den och så skakar den, så tittar man på ett nytt mönster nu. Nej, nu ser jag vad han gör. Han tar bort skydden. Det är skydd på. Det är skydd på. Men det var det. Det ska det vara. I många sammanhang ska det vara det, men inte nu här. Nu är detta ett familjeprogram. Jaha. Ja. Så var det, alltså, det var när Bill Clinton var på besök vid gränsen mellan Nord- och Sydkorea. Och vid det här besöket så lyckades han dessutom bryta mot etiketten vid ett flertal tillfällen. Han tilltalade den koreanske presidentens fru med fel titel. Han anvisade en tolk fel plats på banketten, och vilket var det värsta, han vände sig till huvudrätten och sa: gå i korgen. Och då ska vi ta ett tur med den milda form av personförföljelse som vi kallar svarta fåret. 3 har något gemensamt och den fjärde ska bort. Stefan, här är dina 4 sjukskrivna hockeytränare. Vem av dem har fått sparken? Det är Tage G. Pettersson, Anders Björk, Jan Boris Möller och Bi Peng Son från Malaysia. Den sista såg ju väldigt vältränad ut. Ja. Jag tror det har med vapenmässa eller något sånt där i Singapore att göra. Han där malaysiern längst ner, han gick väl omkring och köpte vapen. Och Björk gick väl omkring och sålde vapen. Och Tage G. Pettersson gick väl omkring och sa att han var Tage G. Pettersson. Så att den där gula killen längst ner, han ser inte ut att passa på en vapenmässa, så jag tar bort honom. Ja. Alltså, fast det var ju Singapore, de är ju gula där. Ja. Alltså, han borde smält in i miljön. Ja. Jag är helt säker däremot. För Malaysia, där käkar de maträtt, nasi goreng eller något, maträtt. Mm. Boris Möller, maträtt. Tage G. Punkt, krigsrätt. Och Björk har aldrig haft rätt. Anders Björk, han var väl tidigare försvarsminister, och han, man kan säga, han har ju inte gått den långa vägen som sån, för att han gjorde aldrig lumpen, vad jag förstår. Och
Vi är på väg åt rätt håll. Nu ska vi se. Alltså han var malaj. Den är från Malaysia, han är malaj. Kan det vara så jävligt att han är malaj Tage G också? Så jävligt kan det vara. Alla är alltså malajer utom då Janne Boris Möller. Han skalar visserligen potatis och diskar grytor dagligen, men han är faktiskt kapten i reserven. Det var så han kom på den här rätten ålmedelstrasning. Anders Björk, han var malaj på informationsavdelningen på försvarsstaben. Han hjälpte till att ta fram vissa trycksaker, bland annat klämja dekaler att fästa i bakrutan på bilar som malajer gör det, som ingen annan vill göra. Staffan, här är fyra välkända kämpar från barrikaderna. Det är Helena Nilsson, Che Guevara, Karadzic och Peter Wallenberg. Det är enkelt. Svarta fåret är Peter Wallenberg. Helena Nilsson, centerpartist. Det är ju också Che Guevara. Han var i djungeln och var då miljöpartist, men sen gick han över till Centern. Och han hamnade liksom mitt i jorden. Ja. Karadzic är ju beredd att göra koalition med vem som helst. Så hans partibestämning är klar. Alla är centerpartister utom Peter Wallenberg. Ja, det är en elegant lösning, men har du träffat Karadzic? Nej, men hans frisör. Ja, gjorde det. Che Guevara tror jag var läkare, och det tror jag hon är Helene Nilsson också. Och jag tror Karadzic är det. Peter Wallenberg är nog doktor, men det är säkert någon falsk hatt han har både. Som han har fått av Reifat Billigt eller så. Ja. Det är den absolut korrekta lösningen som vi hade tänkt. Känner för mycket läkare. Ja, det är bara Peter Wallenberg som inte är läkare. Han är ju då visserligen hedersdoktor, men det är i ekonomi. Karadzic är psykiater, förmodligen den enda läkaren som står i sin egen patientkö. Helena Nilsson är då allmänpraktiserande läkare, trots att kombinationen av medicinskt intresse och Centerpartiet snarast borde ju lett till veterinär, tycker jag. Hon har beskrivits som den politiska jordfräsen som ska vända upp och ner på Centern. Och eftersom de har lagt sig platt som oppositionsparti, så ska man ju vända lite på dem då och då, så de inte får ligga så. Frågan är om det inte är säkrast att lägga dem i framstupa sidolägen. Fast då är ju risken att de inte kan bestämma vilken sida de ska ligga på, så blir de liggande på rygg och kväv, så det är ju inte bra det heller. Jan, vilken av de här fyra pinupperna ska ner från logementsväggen? Det är Madonna, Leonie Anderson, Anna Hedborg och drottning Silvia. Jo, Loni Anderson, det är ju, hon har ju varit gift med Burt Reynolds. Och det har inte de andra tre. Jag tror han har inte. Det. Nej, men hon får bidrag av honom. Mm. Och den här då, Hedborg, hon lämnar ju ut bidrag. Ja, det är väl knappt. Ja, väldigt sparsmakat. Och den största socialbidragstagaren, det är Silvia i vårt land. Så att, men å andra sidan, vi har drottningen, vi har popdrottning och bystdrottning från väldigt framträdande framsida, den här Loni. Mm. Anna Hedborg, hon är den enda av de fyra som inte behöver skönhetsoperation. Det är alldeles korrekt. Ja, tvärtom. Ja. Det är så här att... Men det kan man inte se. Nej, vissa bär det ju bättre än andra. Alla de här har då låtit göra plastikkirurgiska skönhetsingrepp utom Anna Hedborg. Men det är väl bara en tidsfråga, eftersom hon nu har skaffat sig så mycket bekymmer på senaste tiden att man kan odla smörgåskrass i pannan på henne. Det talas faktiskt redan om att Göran Persson tänker lyfta henne. Drottning Silvia lyfte ju ögonlocken. Det hade ju varit bättre om hon hade lyft ögonbrynen. För då hade ju ingen märkt när hon tyckte att kungen sa något konstigt. Loni Anderson har däremot gått mot strömmen och faktiskt opererat sina bröst för att göra dem mindre. Mest för att äntligen kunna följa uppmaningen: se på dina skor, andra gör det. Hon säger att det var med glädje hon gjorde så med sin gamla BH. Och den här gången handlar det inte om någon skönhetstävling. Det är Christer Glenning, Arne Hegerfors, Bengt Falström och Staffan Heimersson.
Ja, ganska snygga är de. Ja, just det. Det är ett färskt passfoto. Nej, men det var så här att vi har träffat sidan här och pratat lite grann, och Staffan Heimersson har visat sig vara en, det har ni inte vetat om, han är en jävel på folkdans. Staffan Heimersson är gammal folkdansare, Arne Hegerfors är gammal folkdansare, Glenning är gammal folkdansare, och Falström har väl prövat en del polskar i alla fall. Det var mycket bra. Jag önskar att det hade varit rätt lösning faktiskt. Du får en skönhetspoäng för det. Vi har ett annat alternativ i beredskap här. Om jag säger så här, det är en prisfråga. Ja, alltså det är någon de som inte priser. Heimersson har fått stora journalistpriser. Det har väl Hegerfors och Falström fått också då. Eller också det Glenning. Eller också alla fyra. Vad fan vet jag. Det är precis det rätta svaret. Han har fått stora bilistpriser. Ja. Trots att Christer Glenning är en stor journalist, han är 1,95 lång och väger 125 kilo, så har han alltså inte fått stora journalistpriset, vilket de övriga tre har. Bengt Falström belönades 1979 för Barnjournalen. Genom att pedagogiskt kraftigt förenkla problematiken så fick han barnen att förstå nyheterna. Barn som därefter växte upp och röstade på Nydemokrati. Arne Hegerfors fick priset för att han hade med författaren Ernst Brunner i OS-studio 1992. I hopp om att få priset en gång till så har han inför OS nu i Atlanta vidtalat Kristina Lund. Hon ska kommentera slow motion-repriserna. Hon beräknas vara klar i god tid före vinterspelen i Nagano 98. Vi ska titta på ställningen, och det visar sig att Stefan och Staffan har lyft sig själva upp till 12 poäng. Medan Jan och Ronny i testresultatet bara kommer upp i 11 rattar. Med hjälp av att klistra fast små svarta lappar i ett par av veckans rubriker har vi fått oss ut som om en kronofogde med sorg hade varit framme ungefär. Stefan och Staffan, vad står det under lappen? Mandela och Margarete bytte vadå? Hudfärg. Ställning. Solarium. Hemland. De träffades väl och bytte helt enkelt. Hockeybilder. Alfagubbar. Ja, det är nära alfagubbar. Bytte våning. Ordnar är det rätta svaret på det där. Mest vad då i Ryssland? Mest skit i Ryssland. Sprit. Vodka. Nu, vi börjar närma oss. Gin. Mest sex i Ryssland är det rätta svaret. Vem tror att han är gud? Thomas Dileva. Hallå. Det var inte rätt. Då är det en rubrik ur Allas veckotidning. Nej, det ska vara Michael Jackson. Det ska vara Michael Jackson, det är alldeles rätt. Yes. Ja, Jan och Ronny, här har vi då ert lilla urval av rubriker. Oldsberg stal min, vadå? Tupé, nej. Sprit. Nej. Bil, frisyr, hund, fru. Vad kan det vara? Nej, det är alltså den här idé. Program. Programidé. Ja. Vi tar en ny rubrik. Politiker vill lägga ner, vadå? Rövet. Det är... De vill lägga ner överhuvudtaget alltså. Ja. Ja, jag tror du får en poäng för det. Fruntimmer, det vet de också, men det ska vi inte tala om, det är ett familjeprogram. De vill lägga ner framtiden. Thomas Dileva fick vadå av falske obducenten? En hjälpande hand. Thomas Dileva fick pytt i panna, tror jag. Jag tror jag vet vad det är. Stulen dödskalle, tror jag var. Det är precis vad det är. Han fick låna en dödskalle. Och det är att vi kan ta en titt på ställningen, som då är den att det visar sig att veckans diplomatiska flodhästar är Jan och Ronny med 16 poäng, medan då veckans avslöjade Thailands resenärer är Stefan och Staffan med 14 poäng. Nu ska vi se och framförallt höra vad lagen har kommit fram till när det gäller veckans bilder. Staffan och Stefan, så här såg er ut. De ser lite förskräckta ut, så jag tror Ingvar Carlsson säger ungefär här så här: drick ur snabbt, för snart är det damernas. Nej, taget ut som han säger. Fan, det blir du, Göran. Jan och Ronny, det här var er bild.
John Mayer säger så här, jag gillar att träffa kvinnor. Så det är svårare att få in spiken. Och med dessa dess bättre oefterhärmliga förslag så tackar vi kvällens panel Stefan Grudin, Staffan Heimersson, Jan Bylund och Ronny Eriksson. Innan vi slutar så vill jag bara berätta att efter den misslyckade raketuppskjutningen så tog Kina i veckan åter upp sitt rymdprogram. För säkerhets skull så prövar man den här gången utan raket. Ett experiment med ett utomhus raveparty i Borås lockade i veckan endast en enda deltagare. Hela barnsverige är chockat sedan man bland uteliggarna vid Slussen i Stockholm stött på Björnes lillebror. God kväll.